Hej guys och välkomna till en ny video. Idag tänkte vi köra Tilted Tower. Vi ska se hur det ser ut. Den riktiga Tilted Tower har kommit tillbaka. Och vi ska köra med en kompis som heter Bananskal. Wisps. Yes. Ja. Och ja. Så vi kanske ska fixa ljudet lite så att ni hör. Så. Hoppas ni hör mig bättre. Om inte så blir det problem. Men ja. Och Tilted Towers ligger här faktiskt. Så det blir perfekt. Jag hoppas inte i tryhardiga personer, men jag tror det är väldigt många som ska landa dit på grund av att det är väldigt många. Och skriv som vanligt Spoderman på kommentarerna. Vem gillar inte Spoderman? Visst. Liksom. Så vi landar här. Vi kan ta bort markern. Så jag brukar landa när det är typ 900 så nu. Ja, och till det tar sig väldigt ny. Jag tycker det är väldigt bra på grund av att Tilted Towers, alltså alla vill ju ha den gamla mappen, och då istället för att göra en helt ny mapp så kan man fixa till den här mappen. Det är rätt många som landar här i alla fall. Vadå? Det är rätt många som landar här i alla fall. Jag vet. Nej, jag fick fall damage på grund av den här konsten. Jag tog också fall damage. Okej, chilla. Så, jag måste gå upp. Jag bara... Oh, nice. Jag behöver... Vem är det som får bli? Det är jag som vill. Är det en fotboll? Så det är strid här överallt. Nej, det är det. Försöka komma. Jag kollar härifrån. För måste man behöva... Det var kul. Det kommer upp lite. Är du helt död? Vet du, vart är du? Ja, där. Ja. Är det folk där du är? Nej. Kanske. Ja, jag har gjort det. Så att de inte har den här konstiga grejen som jag har. Ja. Men hur dadar de dig då? De hade SMG och den... Pinder. Men hur? Det är ingen här. Ja, en död. Nice. Det var stor. Mm. Jag tar bandage, du. Ta äpplen om du behöver. Jag bandage. Men äpplen, för ett bandage är ju till. Är det du som tar den där köpplaskan där bara? Eller de där köp? Jag tog bara ett. Här är en peppa till dig. Jag tar de här. Ät det så du får lite. Kom. Det är en svärma som kommer mot dig. Vadå? Jag kommer. En svärma har en del. Åh, det där var perfekt. Ja. Ja, sorry. Ja, det är du får ta AR:en om du vill. Ja, tack. Några har du? Ja, vad är det? Har du? Nej då. Jag trodde det var Bob. Jag trodde det är Bob. Från förra avsnittet. Är det Bob? Nej, det är inte Bob. Kom.
Jag vet inte vem. Alltså, vet du vad? Nej, jag har gjort. Alltså det är fel på mig. Det är värst. Ja. En sladdig. Det är en sladdig. Så han bara... Kom in. Tåget. Jag vet. Oh. Men kan ni rata min... Hallå. Rata min combo. Backningen, den passar till. Ja, exakt. Pickaxeln. Det finns ju bättre pickaxe som passar. Exakt. Men jag tänkte inte det, men jag tycker det är en bra kombo med den här. Men pickaxeln och backningen, de passar i alla fall. Ja. Tänk. Nej, det går inte. Och guys, jag har fått en ny tangentbord. Very nice. Yes. Vänta, kör du på tangentbord? Nej, men jag har tangentbord. Jaha, har du den inkopplat just nu? Nej, för att min brorsa, han har alltid på att trycka på alla knappar. Ja, okej. Så du är han så. Han är den nya gamen. Alltså, jag går inte på den här då. Hallå, kom hit. Alltså jag har landat här nu. Jag. För vad händer? Jag måste få lite. Kom. Jag vill ha en person. Va? Det är en lama här som... Om du ser en lama, så... Var det en lama eller? Det där var ju en lama. Det finns fortfarande folk här. Jag borde tagit minisarna. Så. Nice. Hej, nice. Håll lite utkik för att det finns folk. Jag vet. Nåd. Då var det färs. Färs på väg. Men vart? Aha. Oh, jag knockar en. Här, den här. Han är här! Där är han. Har du bara den? Gå in här och ta shotgunen. Oj. Jag har min vapen. Kom hit och heala. Han är här. Bra. Nej, inte granater. Eller det är fire flagor. Nej, alltså det går inte. Han bränner ner hela huset. Yes. Tipsar. Köp unicorn flakes. Väldigt gott. Innehåller 100% socker. Vad ska vi ha då? Här nere. Tror du? Men jag blir lite katastrof. Eller inte katastrof. Det är någonting i vattnet. Är det en fotbollsplan här? Jag visste inte det.
Var ska nej, du landa? Nej, där. Oh, nej. Ja. Jag har ingenstans att landa. Vi måste landa här, kom. Jag är död. Är du redan död? Förmodligen. Varför finns det så många tältar här? Jag är död. Och jag har kört vid och jag... Och jag lockar någon... Vart var den vägen? Är det du som skjuter? Ja. Jag är här också. Jag blir 24 och blir Johan. Du kanske ska komma hit. För det är säkert här. Väldigt säkert. Jag är där som skjuter åt dig om du kommer. Gärna, men jag är typ fast här. Jag vill göra sönder väggen först. Och det kan! Det var med kronorna här exakt. Vad är det? Vart är de med kronorna? Vart är de med kronorna? Aj, jag blir död. Ja, det är det. De finns ju där. Efter... Va? Det går inte! Alltså nu! Alltså nu! Nu! Alltså det går inte! Jag taggar honom så mycket! Eller? Ja. Yes! Va? Kommer göra sådär så att en sekund som bara funkar. Dog vi eller? Ja. Ja, oh, den där knappen. Det betyder att det är inte svårt. Men alltså, jag försökte. Jag kände att det borde finnas en sån där sten. Det kanske finns. Jag har sen i bakgrunden, eller? Vadå? Jag har sen i bakgrunden, eller? Nej. Min lilla brorsa, alltså. Nej. Var är han då? Han... He's swimming. Han? Nej, jag ska gå. Det är bäst om man landar någonstans långt, men ändå mycket långt. Landa inte där, det är bästa huset, men det är... Nej, det är inte det bästa huset. Det är nästa. Nej! Nej! What? What the fuck? Jag ska... Vad hände? Tror du jag skulle få... Fall damage? Va? Jag reload, ja. Hello. How are you? En locka sen mot... Är det bäst med dig? Ja. Okej, kom här. Jag dör inte. Ja, jag dör inte. Var är det han? Vad är det? Nej, men jag dör alla. Ja, bra. Jag tror det är fler. Ja, det är fler hitåt. De gick ner. Ja, men det är Bob igen! Kom.
Vart? Herregud! Det är mig! Vad tar alla från här så långt? Det är där uppe, de är där uppe. De här. Bra. Nej, det kanske väl är nu lag. Ja, jag är själv. Hade du kronan? Va? Vem hade kronan? Hade du kronan? Nej, jag hade inte kronan. Eller jag tror inte det. Och det var allt för den här videon. Vi ses.